Välkommen till ännu en genomgång av de senaste nätnyheterna från 5 Juli-stiftelsens blogg. Och vi ska börja med EU, där Tyskland det här halvåret är ordförandeland. Och som sådant så har man lagt fram ett stort antal dokument och planer inför framtiden. Och vi ska speciellt inrikta oss på det som rör övervakning och kontroll. Och här är några av planerna. Man vill se ett ökat gränsöverskridande polissamarbete. Man vill se ökat gränsöverskridande datautbyte mellan nationella polismyndigheter och underrättelseorgan. Och det där är värt en särskild kommentar eftersom det innebär att information från svenska polisens dataregister och utredningar kan komma att det blir tillgängligt i länder som kanske inte ställer samma krav på rättssäkerhet och den demokratiska rättsstaten som Sverige. Och eller länder som har en polis som är korrumperad helt enkelt. Vilket innebär att information från den svenska polisens dataregister och utredningsregister kan komma att hamna i orätta händer genom polismyndigheter i andra EU-länder. Det tyska ordförandeskapet vill också ha ett utökat mandat för Europol, det vill säga det europeiska polissamarbetet. Man vill se utökad lagring av och tillgång till data i Schengen Information System. Och det gäller bland annat biometrisk data och DNA. Man vill se ett utökat samarbete mellan Europol och privata företag som arbetar med säkerhetslösningar. Och I samband med det så vill man se inköp av mer och ny mjukvara för övervakning. Och Det händer ju rätt mycket på den punkten just nu. Man vill också att Europol ska bli en hub för att forcera kryptering. Man vill att Europol ska mer fokusera på att bekämpa extremism vad man nu menar med extremism i det här sammanhanget. Man vill se integration av olika existerande system för biometrisk data och man vill ha en gemensam EU-databas för automatiserad ansiktsigenkänning, vilket får betraktas som rätt kontroversiellt. Man vill även se gränsöverskridande tillgång till utredningsfiler från de olika medlemsstaternas polismyndigheter och även för avslutande fall. Och det är ju samma problem där som jag nämnde tidigare med data som blir tillgängligt i andra medlemsstater. Sen så tänker man se till att förordningen om terrorrelaterat innehåll online klubbas. Och slutligen så vill man se samarbete om hälsodata. Och det där sista med hälsodata det uttrycks ganska luddigt men eh, det finns ju skäl att misstänka att allting så småningom kommer att, att sluta i någon form av EU-gemensamt system för eh, eh, hälsodata eh, i mobiltelefonen där man helt enkelt, precis som i Kina, får en app där man måste uppvisa grönt ljus om man vill flyga eller åka tåg eller <hör> Kanske gå på fotboll eller bio eller vistas i något annat sammanhang där det är mycket folk. Så det där måste vi hålla ögonen på. Vi går vidare. EU-domstolen har för andra gången underkänt det avtal för överföring av persondata mellan EU och USA som har funnits. Och detta efter att den österrikiske eh, juridikstudenten Max Scherms eh, har gått till EU-domstolen eh, eftersom han med, menar att eh, den information om honom som finns lagrad på Facebook överförs till USA och att USA inte har samma starka persondataskydd som Europa eller som EU. Och det här är eh, bara senaste ronden i, i en, en never-ending story. Eh, det började med eh, samarbetet mellan EU och USA för eh, överföring av bankdata i bulk. För att amerikanska myndigheter skulle kunna spåra terrorfinansiering. Det så kallade Swift-avtalet som fick och har fått oerhört mycket kritik eh, både av Europaparlamentet och av människorättsorganisationer med mera. Eh, detta utvecklades så småningom till eh, avtal, kallas för Safe harbor eller eh, Privacy Shield eh, mellan EU och eh, USA eh, som ska reglera att eh, europeisk persondata behandlas på ett säkert sätt i USA. Men det är alltså detta avtal som EU-domstolen nu för andra gången har upphävt. Och det här orsakar naturligtvis en hel del oreda. Det finns andra avtal att falla tillbaka på så att datautbyte kommer inte att upphöra över en natt. Men man måste helt klart få fram något nytt avtal, ett nytt avtal och det är inte helt lätt eftersom det i princip förutsätter att USA ändrar sina lagar så att de får ett liknande dataskydd som i Europa. Och det är väl inte helt säkert att det kommer att, att ske. Eh, nåväl, eh, ansvaret för det här. Det ligger helt och hållet hos EU-kommissionen eh, genom åren med allt från eh, Eh, avtalet om banköverföringar till Safe Harbor och, och det här senaste nu, eh, The Privacy Shield. Eh, så har både Europaparlamentet och eh, EU-domstolen framfört hård kritik som EU-kommissionen har vägrat att rätta sig efter. Och det är EU-kommissionen som har förhandlat fram de här respektive avtalen. Eh, och eh, det var kanske som så att kommissionen sitter i en, i en känslig situation här eftersom man har svårt att, att få till stånd ett avtal som garanterar garanterar att USA kommer att behandla europeisk persondata på det sätt som vi vill. Men EU-kommissionen har inte riktigt gjort vad den har fått i uppdrag av EU-parlamentet och den har inte riktigt följt vad EU-domstolen har sagt. Så att vi nu har hamnat i den här situationen. Eh, ja, ansvaret för det, det ligger helt och hållet hos EU-kommissionen, skulle jag vilja påstå. Vi går vidare till eh, VPN-operatören OVPN. Som har blivit indraget i jakten på The Pirate Bay. Och där är det ett antal filmbolag som är på krigsstigen. Man har spårat fildelat material till Cloudflare. Och sen vidare till internetoperatören OB Network. Och slutligen vidare till VPN-operatören OVPN. Så nu har finbolagen begärt ett informationsföreläggande mot OVPN. Eh, men OVPN mm, konstaterar att de kan inte lämna ut den begärda informationen eftersom de varken lagrar trafikuppgifter, tidstämplar, DNS-uppslag, IP-adresser, macadresser eller information om, om ackumulerad brandbredd eller någonting som sådant som, som de här filmbolagen skulle kunna nytta av. Och eh, även om målet inte är avslutat så har i vart fall Patent och marknadsdomstolen nu kommit fram till att eh, det här informationsföreläggandet med hot om vite, det, det håller ju inte eftersom OVPN helt enkelt inte har tillgång till den information som efterfrågas. När man läser de tekniska delarna av det här så kan man faktiskt hitta, hitta en, ett litet intressant tips för framtiden för den som verkligen vill överföra verkligt känslig information eh, via VPN. För det kan ju faktiskt i extrema fall, mycket sällsynt men i extrema fall så, så kan man ju faktiskt identifiera en användare som använder VPN just nu. Så därför så kan det ju vara en, en god idé om man har något, något känsligt eller viktigt att överföra. Att eh, koppla upp och ner sin VPN bara för det tillfället. Eh, vilket då ytterligare minskar risken att, att bli övervakad. Eh, men som sagt det där är ett extremfall där man i princip får förutsätta att, att rättsapparaten sitter och, och punktbevakar eh, en hel VPN för att få tag i en enskild användare och eh, att något sånt har förekommit känner vi överhuvudtaget inte ens till. Men det kan vara ett, ett, ett tips ändå om man vill öka säkerheten ytterligare och vara, vara så säker man kan i sin överföring. Koppla upp och ner VPN speciellt om du har något viktigt att, att överföra och, och stänga av det när, när det är klart. Och vi fortsätter med Europol, Europeiska polissamarbetet som kan få rätt att samla in data från nätplattformar i förebyggande syfte. Och eh, idag så är det regeln att Europol har rätt att ta emot men inte formellt kunna kräva information från olika privata nätföretag. Ja, man kan till exempel tänka sig att Facebook och Twitter tycker att det blir enklare att frivilligt samarbeta eller att bråka med Europol och med EU och med, med EUs myndigheter. Vilket då landar i ett system där ingen juridisk instans som till exempel en domstol behöver kopplas in innan det begärs ut eller innan man får information. För att den kommer frivilligt. Och det här det, det är ju då ett sätt att kringgå eh, besväret med att behöva stifta lagar och pröva saker och ting rättsligt och det hindrar demokratisk insyn. Så det här, det här är ju problematiskt när man, när man gör saker som egentligen borde kräva lagstiftning och demokratisk kontroll vid sidan av systemet där vi inte har lagstiftning och demokratisk kontroll. Och det här regelverket det var tänkt att granskas och utvärderas redan våren 2019. Men det går inte att finna någon information om att en sån granskning har skett, än mindre vad den i så fall skulle ha kommit fram till. Och det lutar väl åt att ministerrådet och EU-kommissionen tycker att det här är ett, ett bra system som, som egentligen behöver utökas och stärkas snarare än att man ska, man ska utsätta det för demokratisk kontroll och insyn. Vi hoppar vidare till Electronic Frontier Foundation, EFF, som ju är en internationell nätfrihetsorganisation med tonvikt på vad som händer i Amerika. Men man intresserar sig även för EU och man föreslår fyra principer för EUs nätpolitik som jag tycker är värda att kika på. Eller man säger följande. Ett, Online Intermediaries. Should not be held liable for user content. Och det här är ju då den så kallade budbärarfriheten, budbärarimmuniteten som måste försvaras. Att en mellanhand, en budbärare, det vill säga i det här sammanhanget en, en internetoperatör eller en internetplattform, ska inte kunna hållas ansvarig för vad användarna gör. Och det här är ju då en princip som som är ständigt omstridd och som även kommer att komma upp nu med EUs nya Digital Services Act. Men det är helt korrekt konstaterat att detta är en mycket, mycket viktig punkt att, att försvara. Punkt nummer två är Only Court orders should trigger liability. Att om någon ska bli ansvarig för någonting som har gjorts på nätet så måste det vara efter i vart fall ett domstolsbeslut och inget mindre. Punkt 3 säger No mandatory monitoring or filtering, alltså ingen obligatorisk övervakning eller filtrering, vilket ju kolliderar stenhårt både med EUs nya upphovsrättsdirektiv och med den nya förordningen om terrorrelaterat innehåll online där man nu landar i ett system som, som kräver både övervakning av allt som laddas upp och filtrering av allt som laddas upp. Och eh, slutligen 4. Limit the scope of takedown orders. Eh, att eh, man måste alltså vara lite mer princip... precis och, och ha bättre på fötterna eh, och kanske inte vara så svepande. Om man Får till stånd och får en takedown order som att, att material måste plockas bort Ifrån Ifrån internet eh, Läs mer om det här på 50 juli blogg eh, Så går vi sedan vidare till Tyskland igen eh, Och den här gången så handlar det då inte om EU utan om Tyskland självt Rubriken är Tyskland vill ha hjälp av IT-branschen för att installera statstrojaner och Tyskland var ju ett av de första länderna att införa det som i, i Sverige Jag också har infört nu och kallas för hemlig dataavläsning. I Tyskland har det populära namnet varit statstrojaner. Det vill säga Spyware som ger myndigheterna tillgång till allt som görs och allt som finns på en dator, mobiltelefon, surfplatta eller liknande. Och nu vill Tyskland ta den här metoden ett steg längre. I ett regeringsförslag diskuteras möjligheten att tvinga plattformar och meddelandetjänster att hjälpa till med att i smyg installera sådana här stadstrojaner hos användarna. Och man vill även att trafik ska routas till staten, till de statliga tyska myndigheterna från olika Internetleverantörer och meddelandetjänster med mera. Så att man alltså kan göra en Man in the middle-attack. Och eh, som vanligt när det gäller hemlig data, eh, dataavläsning så är ju det stora problemet att eh, säkerhetsbrister i systemet. Man måste använda säkerhetsbrister för att, att, att kunna installera de här trojanerna och genomföra den här hemliga dataavläsningen. De här säkerhetsbristerna de borde ju bli kända och täppas till eftersom de hotar hela vår IT-säkerhet. Men istället så förblir de öppna för att kunna utnyttjas av myndigheterna för övervakning. Vilket är en dålig och farlig sak som gör oss alla mindre säkra på nätet. Och slutligen några ord om Julian Assange. Just som vi spelar in det här så pågår Nya förhandlingar eller fortsatta förhandlingar rättare sagt om, om Utlämnandet av honom till USA. Och vad det handlar om det är ju alltså att eh, Wikileaks och dess eh, chefredaktör och grundare Julian Assange Anklagas för spioneri För att ha publicerat information som han har fått från whistleblowers Information som den amerikanska staten tycker är eh, olämpligheten kommer ut till, till, till folk. Det har till exempel handlat om de afghanska och irakiska krigsdagböckerna som har avslöjat vad som har för sig kommit i, i de konflikterna och dessutom de amerikanska ambassadtelegrammen som har avslöjat att både USA och många andra länder spelar under täcket och spelar med, med dubbla kort när det gäller när det gäller sin utrikespolitik i allmänhet och ja, p -p politik överhuvudtaget. Vilket har varit väldigt pinsamt för USA. Och det är alltså detta som Wikileaks har fått från Whistleblowers och publicerat. Och det är detta som man nu anklagar Julian Assange för spioneri för. Vilket han kan få upp till 175 år i fängelse i USA om han blir utlämnad från, från Storbritannien. Det här är information som även har publicerats av, av tidningar som New York Times, The Guardian, The Spiegel med flera. Så att vad Assange har gjort och Wikileaks har gjort det är egentligen ingenting annat än vad, vad vilken annan news outlet eller, eller tidning som helst har gjort. Så att skulle han bli fälld för spioneri då är det ju faktiskt ett hot mot hela, mot hela tryckfriheten. Då kan, kan allt som, som myndigheterna tycker är obekvämt och som de vill tysta ner leda till spioneriåtal om de publicerar det och så kan man ju verkligen inte ha det. Nu har de amerikanska myndigheterna mitt under pågående utlämningsförhandlingar dessutom Tillfört några Några punkter Där Man misstänker Assange för Dataintrång Vilket är oerhört märkligt För att Wikileaks har ju Mottagit information från whistleblowers som till exempel Bradley Manning Men inte själva deltagit i dataintrånget Utan publicerat det som är resultatet av dataintrånget. Vilket då som sagt även andra medier har gjort. Och det är detta som man nu vill inkludera i, i åtalet. Det amerikanska åtalet mot Julian Assange. Men enkelt uttryckt så, så är det väl som så att man kan ju faktiskt inte åtala någon för dataintrång om personen i fråga inte har varit medveten om intrånget förrän i efterhand. Det här är, det här är ju det här är ju enkelt sunt bondförnuft egentligen. Men inte desto mindre så har nu amerikanska myndigheter eh, fyllt på eh, åtals och misstankepunkterna mot Assange med detta. Och som sagt, eh, utlämningsförhandlingar pågår. Eh, om jag har eh, fattat det hela rätt så är Julian Assange idag med på länk från det högsäkerhetsfängelse där han sitter. Vilket möjligtvis gör hans situation lite, lite mer besvärlig. Det är alltid krångligt att bedriva rättsliga förhandlingar via länk, inte minst eftersom det omöjliggör överläggningar i enrum med de egna advokaterna. Till exempel. Hur som helst, detta ska bli intressant att följa och skulle de amerikanska myndigheterna lyckas i sitt uppsåt så kan det bli ett allvarligt hot mot tryckfriheten inte bara i USA utan i stora delar av världen. Eftersom USA ofta anser sig ha jurisdiktion över just hela världen. Vet om detta. Det här var några av de senaste nätnyheterna från 50 juli stiftelsens blogg. Och du följer utvecklingen hos oss. Tack för uppmärksamheten.